Jag hoppas att allt är bra. Tack Gud och hans närvaro. Och sen för Kristina och Dina och Kista som hjälper oss och leder oss i måste och sjunga lovsångerna. Och tack Dina för det jättebra vittnesbörden också. Det är min privilegium att jag ska höra Guds röst idag. Och det Guds röst är för allt som är här. Och för dem som sitter på soffan i ditt hemma. Vårt huvudämne är denna månad är vem Gud är. Och förra söndagen vi har lärt att Gud är trofast. Och idag vi ska lära och höra att Gud är läkare. Det är mitt ämne. Gud är läkare. Innan jag börjar med, jag ska läsa en text från Gamla testamenten. Andra Moseboken, kapitel 15. Från vers 22 till 26. Här står: därefter lät Mose Israel barn bryta upp från Röda havet. Och de drog ut i öknen Kör. Under 3 dagar vandrade de i öknen utan att finna vatten. Sen kom de till Mara, men de kunde inte dricka vattnet där eftersom det var bittert. Därför kallade de platsen Mara. Då klagade folket mot Mose och sade: vad ska vi dricka? Vad ska vi dricka? Men han ropade till Herren, och Herren visade honom ett visst slag trä. Han kastade det i vattnet, och då blev vattnet sött. Där förälade han folket lägg och rät. Och där satte han det på prov. Han sade: om du hör Herrens, din Guds röst, och några lyssnar till hans bud och håller alla hans stadgar, ska jag inte lägga på det någon av de sjukdomar som jag ledde på egyptierna. För jag är Herren din läkare. Våra ämne är Gud är läkare. När Israels barn gick till andra sidan av Röda havet, det var en mirakel. Jättestor mirakel. Att de har gått genom havet. Nu de var i öknen namn Kör, och vandrade de för
3 dagar utan fina vatten. Sen de kom till Mara, en plats de inte dricker vattnet där för att det var bittert. Sen Israels barn klagade Mose och sa, vad ska vi dricka? För att det vatten där är inte salt, inte vatten är fina, men det är bitter. Jag vet inte om svenska människor var där, vad de skulle ha sagt. Men här är en speciell tänka. Mose kände ett konturen och kontaktade. Han kände en konturen från var han ska ha hjälp. Och han kände det konturen nummer också. Anspråk av, eller jag kan säga, ett reklam av det ägaren av det konturen är. Ropade till mig, så ska jag svara det. Och låta det höra som stora och avfattbara ting som du inte känner till. Och det konturen nummer är 333 eller 333 eller Jeremia kapitel 33 och vers 3 jag läst. Det är jätteviktigt vers för mig och för dig. Och Gud säger till oss, ropa till mig. Sen Mose ropade till Herren. Och Gud sade till Mose i vers 25. Herren svarade till Mose och så. Och han visade honom ett visst slags trä. Och Gud sade till Mose att kastade det trä i vattnet, det är bittert, och det skulle bli salt. Mose lydade Gud, och Gud hade en mirakel där. Nu bittert vattnet var nu salt och de dricker det vattnet där. När jag ser i sidor av Gamla testamenten och i Nya testamenten, jag ser att människor liv var och i samma plats i många människor är i världen att deras liv är inte salt. Men det är bittert. Men Gud hade en plan från början. Vi kan se i första Moseboken kapitel 3. Vers 14-15. Jag ska inte läsa. Men Gud hade en plan att hur han ska göra satt våra bittert liv.
Mose kastade trä i vattnet och blir sått. När jag ser en trä, det är kors av Jesus Kristus på Kalvari. Var han dog för mig och för alla människor av hela världen. Och nu de som tar emot budskap av kors, deras liv blir sått. Och det budskap är jätteviktigt för oss och för hela människan. Vi är ambassadör av Jesus Kristus. Och vi måste dela det budskap med dem som inte har det. Men jag ska säga att där är olika lektioner för mig och för det också. Gud sade mer till Mose. Det var inte bara han hade en mirakel där i vers 25. Men i 26 alltså. Som saker hände. Gud sa till Mose och sen Mose delade det budskap till Israels barn. Och det budskap var: om du hör Herrens din Guds röst och noga lyssnar till hans bud och håller alla hans stadgar. Vad ska jag göra? Jag inte lägga på dig någon av de sjukdomar som jag ledde på egyptierna. För jag är Herren din läkare. Inte allt, men många delar är mycket delar av gamla testamenten var skrivet i hebriska språk. Och här orden för Herrens din läkare i hebriska är Jehova Raphe. Jehova är Guds namn och Raphe betider han som helande oss. Jehova Raphe, Herrens är läkare. Mitt läkare och din läkare. Han är våra läkare. Jag tänker om och tror att det var bara en exempel av vattnet och trä. Men nu där är en andra lektion för mig och för dig också. En sak är här. Gud gjort vattnet sått. Men vi inte glömmer att han läkare inte bara våra sjukdomarna i fysiskt. Men där är andra saker också. Han är livet idag. I Hebreerbrevet är Jesus Kristus är samma som var och som är och som skulle bli för evighet.
Gud, det var i Mara, eller i Israels liv i Gamla testamenten. Även när han skapade inte världen, han var där. Och han är här också. Han är våra Jehova, våra Gud, våra läkare också. Han livet idag också. Och om han gjorde miraklerna i Gamla testamenten, i historia av Israels barn, han livet idag, så han gjort mirakel idag också. Han läker oss i våra kropp, i fysik också. Jag vet inte om du inte glömt en mirakel det han gjort i mitt mammaliv. Hon var så sjuk att läkaren sa att hon ska dö i flera dagar. Det skulle bli bra om du fått henne till hem och vänta på vad Gud ska göra. Men en kvinna vittnat med att våra Gud är läkare. Och han kan ha en mirakel i ditt mammas liv. I den tiden jag inte tror på Jesus Kristus. Men sen när jag ber till Gud och så, åh Gud, i Jesus namn kom och helande min mamma. Där var en stor mirakel. En för det mirakel jag tänkte på Jesus Kristus, vem han är. Och sen när jag läst Guds ord, sen jag kom till det punkt att bara Jesus Kristus är mitt läkare och han är som svarar mig när jag ropar till honom. Och han är samma igår, idag och för evighet. Han läker oss andligt också. Jag var 100% blind, men i mitt andligt liv. Mitt fysiksögon var arbeta. Men mitt andligt ögonen var stängd. Totally blind. Men jag ska säga, det var 8 oktober 1984. När jag tar emot Jesus. Och han öppet med andligt ögonen. Och nu jag kan visa det jag var inte känt och jag inte vet förut. Men efter 8 oktober 1984 jag vet att han kan läka oss i våra andligt liv också. Det är många människor som är här. Många är här som visar på webben att de var i andligt mörker. Men nu Gud öppnat deras andligt ögonen och nu de kan visa mer och mer. Han läkare
våra trotsigt familjerna. Han öppnat dörren för mig i december 2020. Efter halv 7 år jag gick bakom till Pakistan och jag träffade min familj. Han läker våra relationer också. Och inte bara det, men han läker våra trotsigt förhållande, släktskap också. Han läker oss känslomässigt också. Han läker våra trotsigt vänskap. Han läker våra dålig attityd. Även han kan läka vårt länderna. Enligt anda i det skrivet i andra krönikeboken, kapitel 7, vers 14, att han kan även läka våra länderna också. Men han måste hela våra attityd innan han hela våra länder. Nu, någon kan fråga oss att om Herren är en läkare, sen varför jag är sjuk sen 5 år eller 10 år. Jag kanske hela liv jag var och jag är sjukdom. Ja, det är många människor som kan ha samma fråga. Jag har en svar, men jag ska säga, mina bröder och systrar, det är din rätt att du inte håller med mig, eftersom jag kommer från en olika bakgrund. Jag har en olika kultur, jag har en olika teologi. Men samma bibel är. Men jag ska säga, men det kan finnas många eller några orsaker till det fråga. Att varför jag är sjuk även idag. Det kan bli att vi inte tror att Herren är min läkare. Vi har hört min från hjärta. Kanske. Jag inte tror att han kan läka mig. Det kan bli en sak. Nummer 2. Det kan bli att det är en prova av våra tro. Ja. Jobb i gamla testamenten var i samma situation. Det kan bli en test eller prova av våra tro. Det kan bli att våra synder som vi inte har bekänt ännu. Jag sa att kanske du kan inte hålla med mig. Men det är också vad ska jag säga. Det kan bli att Guds tid är inte ännu. Kanske det skulle komma, men vi vet inte när. Min mamma var sjuk för länge sedan. Men sen är tid kom när storläkare läkade min mamma också. En tid kommer för det också. Det kan bli att Guds vilja att vi blir i samma situationen i sjukdomar. Vi har sjukdom i våra kroppar. Men vi måste glömma inte att Guds nåd
är tillräcklig för oss. Halleluja. I alla situationer. Vi har hört vittnesbön av dina. Många andra bror och systrar har vittnesbönen att hur Gud hjälper dem. Och det är en stor, han är ett vittnesbön för oss, livet vittnesbön, det hur Gud hjälpte honom. Jag ska säga att kristen livet är en utmaning liv. Inte lätt. Inte en säng av blommorna. Det är en utmaning liv. Där är en andlig sanning. Att du kan inte stiga in i Kanaan, land Kanaan, utan att gå igenom öknen. Förstå? Vi måste gå igenom öknen först. Och sen vi ska stiga in i Kanaan. Det är en löfteland. Våra hemland. Det är våra destiny. Var vi ska gå en dag. Vi måste tänka att var jag är idag. Nu det är en jätteviktig tid för oss. Att vi måste tänka. Att våra Gud är mitt läkare. Han är Jehova Raphe. Men varför jag är i samma situation? Kanske det kan bli en prova eller test av våra tro. Kan bli. Jag ska säga att tack Gud, jag är frisk. Men jag går under stressera. När jag hör att min familj gör inte bra. Eller min frus hälsa är inte bra. Eller min barn är lite sjuk. Jag går genom stressera. Under stressera. Varför? Det kan bli en prova. Eller test av min tro. Men tack Gud att många troende i Jesus Kristus ber för mig, mitt familjen och min blodsläktingar också. De är ännu i mörkret. Men vi ber att Gud visar dem i visionen och drömmar att de kommer att ta emot i Jesus Kristus. Vi måste tänka i våra liv. Kanske där är en plats det är bittert. Och jag behöver salt vatten över där. Gud är där att hjälpa mig och det. Varför vi inte börjar nu inför Gud och syster Kristina ska spela eller sjunga en sång och sen jag ska be för det. Vi kan börja inför Gud. Och vi ska be och tänka på var jag är idag.
Gud är läkare. Han är Jehova Raphe. Vi måste vänta på det. Stilla och vet att jag är Gud. Var stilla och vet att jag är Gud. Var stilla och vet att jag är Gud. Jag Herren är som helar dig. Jag Herren är som helar dig. Jag Herren är som helar dig. På dig, min Gud, förtröstar jag. På dig, min Gud, förtröstar jag. På dig, min Gud, förtröstar jag. Böjer in form av Gud. Han är här. Tar några uppmaning för oss. Även bilden av våra liv kan bli inte otydlig. Men låt oss tro på och följa Jesus. I ordspråkboken kapitel 18 och vers 10 står: Herrens namn är ett starkt torn. Den rättfärdigt hindrar dit och får skydd. Jag vet att när 11/9 två tornar i New York var fälgen ner. Många amerikaner springade ut och till andra sidan från dörrtunnlarna. Men här får vi se att Gud är våra torn. Och han är våra starkt torn. Låt oss springa till honom. Till de tornen. Han är där för våra hjälp. I Matteus evangeliet kapitel 11 i vers 8 Jesus sa: Kom till mig alla ni som arbetar och är tyngda av bördor, så ska jag ge er vila. Låt oss ge våra bördor till Herren. Han är där.
Och han kan ge oss vila. Herre, vi är tacksamma för ditt ord. Vi har hört idag. Du är läkare. Jehova Raphe. Vi är tacksamma för ditt nåd, för din kärlek. Och för att du är här. Du vet vad vi behöver. Vi ber att du stärker våra tro. Hjälp oss att vi springer till dig. För att du är våra starkt tunen. Du är hörn av våra frihet. Vi ber för alla dem som är sjuka. I Jesus namn, kom och hjälp dem och hela dem. Och Fader, vi bekänner att din nåd är med oss. Tack att du har. Och jag välsignar ditt namn. I Jesus namn vi ber. Amen and amen. Tack att du lyssnar Guds ord. Och där är som bönstationen. Om du behöver att Guds tjänare ber för dig. Du kan gå ut och de ska be för dig. Gud välsigna dig alla.